Välkomna till en ny video. Vet du vart vi är nu? Vi är i Surahammar, det är Suraträffen. Någon så här avslutningen för säsongen, så då måste vi hit och kolla läget. En jävla massa folk här, och dagen till ära så åker den här. Jajamän, har vi varit ute och stöka lite. Och innan jag kom hit, då var jag tvungen att göra ett fallskärmshopp. Och det såg ut så här. Alla fan! Four! Linus! Enda hoppet vi gör tillsammans, då går det så här. Bra kämpat! Det var det jag hörde! Och jag tänkte när jag hängde där, jag bara... Vi kommer aldrig komma till... Var fan är vi någonstans? Han måste ha släppt oss aslångt. Ja, jag tittar ner och bara... Ja, vi får dra lite högre, men ja. Ja, nej. Det är kul. Ja, fy fan vad kul det är. Till alla er som inte har provat att hoppa fallskärm, gör det. Ni kommer inte ångra er. Nu ska vi leta upp Ricky, för han är redan ute och spatserar med världens längsta man, Engbom. Så vi går och letar upp dem. Vi kör. Jag har gått runt och tittat lite. Kolla så ryker det där borta. Och jag har missat allting. Det är inte bra alltså. Men nu är det så jävla mycket bilar och grejer här. Men vi ska väl se om vi hittar några sköna människor också. Den där jävla bilen, den känner vi igen. Ferrari. Nej men, dra ballen i gruset. Han köpte en ny jävel. Haha, Engbom vet du. Fy fan, 2000 häst, minst. Minst. Alltså, helt sjukt. Jaha, nu har de bara kört i Laxå idag. Den här bilen vann. Och vad är det här för? Turbo. Vad i helvete? Jaha, du, vad är det som händer nu? Nu ska vi lyssna på en 3-serie som ska varva och ta hörseln ifrån oss. Ja, kom igen! Come on.
kunde jag. Samtidigt. Ska vi ta en bild? Kolla, nu fick du också vara med på Alltså från att vara en ganska tråkig kväll till att allting hände samtidigt. Helt sjukt. Satan, du var... Dennis, ja? Vad fan hände? Ja, det var ju någon som slog eld på någonting, trodde jag först, men det var en jävla gräsklippare. Fy fan vad det gick. Satan alltså. Wow. Vad tyckte vi om det där då, grabbar? Jävligt bra! Det här var helt sjukt! Tror du att de där sulorna är billigare? Nej, de där kostar 12 000. Minst! Helvete vad coolt! Fy fan! Jaha, fy fan vad barnsligt det där var då. Helt sjukt! Och Engbom då? Håller han på att elda upp bilen? Den börjar ju typ brinna den här. Vi måste prata med honom. Jaha, nu är det dags att bege oss... bege oss mot Ikea. För där ska de tydligen köra lite burnout och skit. Så det kan bli kul. Vi sätter oss på hojen och åker dit. Thank you.
lyxigt att ta ut den där bilen, känner jag. Min reflektion är så här, att det där är inte så jävla lätt bil att flänga runt med. Och det är väldigt mycket pengar att sladda en rondell med. Alltså det är inte hållbart. Gör man bort sig och det är någonting som behöver lagas, så blir det väldigt dyrt. Till skillnad mot de andra som också kostar mycket stålar, men det är ändå gjort för att det ska kunna gå och byta lite prylar, om man säger så. Jävla coolt. Jag vill få tag på den där jävla drönarfotografen. Shit vad den där drönaren flänger runt. Alltså, jag var bara här och kollade läget lite. Jag har ingenting med det här projektet att göra. Vi får se. Kanske det här tog slut. Kom det två bilar här. Inte bra. Men du, hörni. Kul att ni var med och tittat. Nu ska jag sätta mig på hojen och åka upp till jobbet. Sen tänkte jag faktiskt jobba några timmar. Och så syns vi igen veckan som kommer. Då blir det nya videos, hörni. Vi hörs sen. Ha det gött. We'll be right back.